Start om 30 sekunder. Femton. Klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Då är vi iväg. Snabb utvändigt nummer 3, BVL Ruthless. Försvar invändigt av 2, Last Dying Breath. Men det är nog Jacko Alamäki och BVL Ruthless som hittar till ledningen. Ut och i andra spår med 2 Last Dying Breath på väg upp mot ledaren. Samtidigt som vi såg galopp för 6 Eskimo Brother. Övertag nummer 2, Last Dying Breath. Ledningen före 3, BVL Ruthless. Följs i sin tur av 1 Deliver. Fjärde invändigt nummer 8, Atlas Iagra. Först i andra spår nummer 12, Inspektor. Bakom den är nummer 10, Because the Night. Avslutar utvändigt 6, Eskimo Brother. Och invändigt nummer 4, Fifth Avenue Ice. Femhundra efter 17,1 och 1000 meter efter 19,0. Med nummer 2, Last Dying Breath i ledningen. Rygg nummer 3, BVL Ruthless. Först utvändigt nummer 12, Inspektor. Efter den är 10, Because the Night. Tredje invändigt 1, Deliver. Bakom den är nummer 8, Atlas Jagra, utvändigt 6, Eskimo Brother. Fältet avslutas av 7, Don Draper och 4, Fifth Avenue Ice. 1500 meter, 18,4. För ledande nummer 2, Last Dying Breath. Så tröttna möjligtvis nummer 12, Inspektor i andra spår. Kan öppna lucka för 3, BVL Ruthless. Finns ju också ett open stretch att tillgå. Fram då som tredje häst nummer 10, Because the Night. Men det är Hanna Olofsson. Det är nummer 2, Last Dying Breath. Som i princip har dirigerat hela vägen och nu på lätta hovar. Speedar undan mot en säker seger i lopp 4. Last Dying Breath, Hanna Olofsson. Diskvalificerad 4 Fifth Avenue Wise, John Östman.
Diskvalificerad 6, Eskimo Brother, Ove A. Lindqvist. I lopp 4 vinner nummer 2, Last Dying Breath, Hanna Olofsson. Vi ser ekipaget i segerdefilering.